you, Rain. Fuck you. Det är jävla disco i bakrutan för mig. What the fuck, det är det för mig. Men det är för mig. Men det är... EMP'en. Det är EMP i bakrutan. Oh. Det är discolampan. Men om du kollar framåt så ser det ganska, ganska bra ut. Med alla ljuseffekter och blinkande till på motorhuven. Hela helljuset. Ett. Tres. Jag tog dem vid gaten först. Okej, okay, nu. Ett. Vänta, jag ska sikta, nu. Ett, två, tre. Doktorer, Felix. Han missade. Det var någon annan som sköt, okej, okay, jag är redo. Ett, två, tre. Okej, okay, han får mig. Ja, de har stabil chauffören. Vi tar det lite lugnt. Vad fan ska vi? Men så jag tar chauffören, så det är den som står. Nej, men jag ser chauffören jättebra härifrån. Okej, okay, då tar jag han som står. Ett, ja. Två, tre. Åh, vi dog igen inte. Jag sköt honom. Men sen då? Ja, men vi springer hit. Vart är du? Över vägen nu. Slut. Slut. Ja, där är den. Där. Nej. Det är ju för mig. Jag ser en snubbe. Jag vet inte om det är någon nära honom. Alltså om du går där uppe. Håller på mappen? Ja. Alltså går fram och tillbaka, ja. Ska vi bara ta honom? Jag når ner där. Det är ingen i närheten av honom vad jag ser. Nej, jag tror det är okej. Ta honom. Inte först han är nära där, utan när han är där. Ska vi runt här borta? De andra är... Vart fan är de andra? Nedanför honom. Jag tror de är... Ja, så vi att vi inte kan se dem. Ja. De är bakom den här grejen. Mm. Det var fucking camel då vi på röven med det där regnet. Jag sa att jag var sexy. Man ska ta tajta kläder i regnet, har inte någon lärt dig det? Det är precis det man ska ha. Vad ser du då? Vart ska man? Kolla om du bara tittar ner här. Oh, vad är det för något? Okej, jag tar doktorn som är närmast vakten. Ja, jag kan ta den som är längst bort. Den som är närmast ingen. Nicke tar vakten och Edvin tar den som är längst vänster. Jag ser, åh gud, nu hoppar jag ner på typ på alla. Ja, men bra. Skjut. En person. Nej! Jag springer efter honom. Oh, fuck off. Bra jobbat, Edvin. Åh, Edvin. Default. Jag ramlar ner bland. Det var fyra gubbar kvar. Men jag tror inte man kan ta. Jag har inte tittat än. Jag är i en buske. Och sen tar ni dem vid bilen tillsammans. Okej, Edvin. Scientist. Jag tar en sig. Ett. Så nu de vid grinden döda. Vilken tar du? Vänster. Ett, två, okay. Tre. Jag missar. Vad fan överlevde du? Wow, ni suger! Niklas? Vad är jag? Står det att du har lörtat dig? De missar samtidigt. Va? Jag tror inte vi är någon här. Jag behöver hjälp med att ta de här två personerna. Vem skjuter utan... Okej, okay, han upptäckte mig, men larmet gick inte för ingen annan upptäckte. Nej. Oh! Micke! Jag spelade ner en våning bara, det är lugnt. Men får jag skrika? Det är två vakter till höger, eller två scientists till höger, och de ska ju komma hit. Du ska vara några här nere, jag ser dem inte, what the fuck? Men de har inte kommit till sin position än. Åh, jag dog! Jocke. Åh, jag dog det! Bra, vad fan? Ska du bara skjuta någon som är här då? Och det är apor det. Ja, nej, det är sant, för sig. Men det känns onödigt, om vi ändå inte vet vart de andra är. De är till höger, de kommer komma gående sen nere. Åh, nu, jag har inte kommit där nu! Nej, jag dog inte. Hur fan dog jag inte? Kan ni sluta fucking vara så dåliga på att gå? Alla tre har fucking ramlat av någonting. Jävla nördar! Ja. Det var inte snällt sagt. Ja. Så men vi väntar tills med... bara. Ja, det är fan bra idé. Men det finns ingen anledning. Vi tar samma personer igen. Jag vet inte vilken... Okej, okay, jag tar den som är närmast mig antar jag. Ja. Edvin tar den längst till vänster, Nicke tar vakten. Jag måste bara...
längst till vänster. Okej, vänta. Vänta. Du tar vakten, Ike. Jag måste det här ett bra sätt. Jo, du måste. Nej. Annars är det tre skott. Annars är det tre skott. Nu ramlar jag ner och kommer typ i lörtar. Så skjuter alla om vi behöver. Nej. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Ja. Längst till vänster. Ja, längst till vänster. Okej, okay, ett. Två, tre. Wow, det där var fan coolt. Faktiskt. This is war eternal. No. Vem fan sitter fram? Ingen sitter fram förutom Niklas. Jag står. Jag står fram. Och jag får en pinne i röven. Vänta, vad ska jag stå här hela tiden? Jag trodde vi slutade nu. Ja, du ska lämna. Du ska bara köra. Humble Labs. Tänk om du dör nu. Tänk om du skjuter när avslut. Ja, kolla framifrån. Jag vill inte riskera det här. Hörrni. Fuck, vad är det? Jag vill inte riskera det här. Wow. Vad hände? Åh, oh, wow, jag trodde jag dog. De körde rakt förbi deras egen så här bil som åkte ifrån fasen där larmet gick, va? Vi ska hoppa ut genom vatten, Edwin. Ja, sen är det. Ajuft, ajuft. Det är när vi flyr, väl? Ja. Det var ju det. Åh, je! Jag spelar igång, jag var nästan snyggare. Akta takten. 1, 2, 3. What? Blev du träffad? Jävla coolt det såg ut när den bara släcktes där. Ja, det var coolt. Jag hoppas du öppnar parachute. Nej, okej, vi ska ner nu. Jag tänkte inte, måste man använda parachute? Ja. Ja. Vart ska vi landa? Jag vet inte. Där borta är den, på parkeringen. På parkeringen, parkeringen. Parkeringen. Nu landar jag inte på parkeringen, men... Åh, du har ramlat neråt där. GG. Vänta, du dog inte? Jag tror du måste sitta i gant nu. Såg du? Okay. Jag tror jag kommer hamna utanför. Måste sitta i gant. Oh. Man sitter ju i gant nu. Smooth! Jag ser ingenting härifrån, Jocken. Jag är framför dig. Alltså, jag är framför oss. Jag vill bara jag ska recover. Nu kör vi det. Så kollar över hela grejen. Sticker man oss eller? Eller är det en interaktiveringsgrej, sak? Ser du några personer? Nej, jag tror inte de kommer än. Vi ska bara skydda dem också. Skulle kunna märka nu fucking jobba åt höger, men det kan inte göra. Någonting säger mig att det inte kommer vara jättestöldigt här. Hold off the security, okej? Okay? Där. Ser du på kartan? Jag ser på kartan. Jag ser ingen. Där. Fan vad det fucking exploderar! Ja, de är där. Han dör. Ser han? Nej, ja. Nightfish nej. Kanske ska shotta här. Personer. Ställa. Vänta Edwin, jag måste äta annars kommer jag fan dö. Ett. AT. Fan, han måste han göra animationen för varje mat. Och så är jag inte höger var det nu, jag förstår inte varför man måste sitta och spamma av för att man inte ska justera. Fan vad det vibrerar. Kör. Ja, jag kan inte svänga dit. Fucking. Här är de någonstans, de är mitt. Alltså jag hatar den här jävla E. Det gick inte att rebind där. Det är en grej som kommer där. Men jag kan inte sikta höger upp, jag sa det. Nej, okej, GG. Men du träffad? Ja, du träffad. Sjunger. Fan vad Edwin tar alla då? Shot kan kanske inte vara så bra. Jag tror inte det. Du fan inte... Vad fan är de någonstans? Bakom det här huset tror jag. Ja, de springer efter. Ja, de är... En var på parkeringen. Ja, de är bakom oss. Ja, där tar vi några först.
Fan, där sköt han på mig. Hur fan kunde han skjuta på mig? Vänner. Där sköt honom på mig igen. Ja, han sköt rakt igenom mig. Vadå? Hur då? Hur fan kan han skjuta upp den? Det är ju inte fysiskt möjligt. Han skjuter igenom sin eget chassi. Fan vet jag. Mm. Säg tre, Edwin. 1, 2, 3. This is for return of... Det här ska vara en sån här challenge eller någonting. Ja, man får exakt samma tid. Det här är cool igen. Dun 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 d
Kabam! Kabam! Kom då, två helikopter. Ja, de finns inne i varandra. Okej, var beredd på han som fucking skjuter oss den här gången. Fick ju typ såhär... Ja, nu är det massa inför det. För någon tid då. Ja. Fan vad shotgunen var bra här inne. Det typ downar dem direkt. Ja. Okej, så hur sätter vi på oss masken nu? Ja, G. G. Oj, jag ser ingenting. Vad är det du snackar om? Ja, wow. Det är bara massa infiltrer som jag tror du ska där. Men hoppa bara. Hoppa bara i den. Åh, vi har en flare på oss i vattnet. Ja, här är min gräsmatta med. Oj. En helikopter på oss. Ja, nej, det var... Sexer du är redan, det är sjukt. Ibland tror man nästan att du är med mig. Okej, vänta. En till helikopter. Hörrni, vi är på väg ut nu så att ni vet. Jag gör inte det än. Vi har fucking... Well, vi har ingenting att göra förutom att... Vilket sjukt det är, folk! Ja, men det fanns... Nu är ni utanför min dräck. Jag tar bara infiltrera så de kan göra någonting. Att bilarna är hemma. Fan, jag skulle få klaustrofobi och åka den där delen vi precis åkte. Ja, det kommer bara nya bilar, är det? Det här är på väg. Nu borde du kunna ut alla. Parkering. Nej. Var på parkeringen? Du är bakom mig, vad är det? Men... Ja, de är grå på grå asfalt, Jörgen. Lite svårt. Du är bruna, ju. Vissa är gråa. Det är en gubbe. Fan, vad långt vi ska simma. Helvete, vad långt det är. Porten. Vi har tre bilar på porten. Alltså, vi har jättemånga bilar. Vi kommer inte igenom, för det ligger en massa bilar. Ja, eller hur? Vad fan? Jag tror vi redan har slösat den, tror jag. Ja, oh, är det mellan husen? Det är väldigt... Mellan husen, höger. Fan, jag skulle hata det. Simma så här långt under vattnet. Parkeringen. Han är ju träd. Jag är panik direkt. Han är ju träd. Parkeringen. Oj, jag hittar utegången. Det är skadan, tror jag. Gör du den här dugan? Nej, det gjorde du inte. Nej, det gjorde du inte. Lägg mig inte så bra. Det är han. Äntligen. Hej Edwin. Nu ska vi upp på... Där. Nu ska vi upp på stranden och signalera dem. Spånda nya mörker, eller nya gubbar. Ja, nej. Vart är det? Vi har skett upp en flare precis. Vart är det? Jag såg ingen flare. Skett du en till? Ja, där borta. Fan, är ni där borta? Well, det är här vi escapade. What, hur då? Fucking simmade en kilometer. Fin flare du hade, det var typ en vanlig. Va? Min blåa pluppar på den. Snälla, döda mig inte. Ja, mina... Det är sanden. Det går förvånansvärt bra. Det här är en klass i alla missionet ever. Kan du landa till vänster också? Fan, säg vart du ska landa där. Fan, du kan ju hålla koll själv, du är fucking piloten. Du ska göra fucking allting, fan. Sightseeing här. Fucking... Om vi dör nu, då tänker jag döda dig. Nej, jag har ingen jävla magplask. Magplask. Fotplask. Jag stod i fronten i marken. Vad träffar vi i bakfronten? Va? Bakfronten? Baken. Bakfronten. Hur överledde hon? Hon sprang ju. Mot FBI, ja. Eller FIB. I guess there really is no accounting for stupidity. But, and I'm serious now, as stupid as you are not gonna talk about what happened here.
because your usefulness. Vi kan ju prata ens. It just ran out. And for God's sake, I hope you're professional enough to get rid of the evidence. Vad är det där? En handgranat, dum huvud. Vad ska vi göra med den? Jaha, spränga helikoptern. Är det? Nu! Kan man inte åka iväg med den först? Oh. Cool guys, cool guys don't look at explosions. They just walk away in slow motion. Oh, wow, brons. Boja. Nicke fick allting. Alla. Potential take. Actual take. Ja. Borde inte vara så first time också? Va? Ah, 232. Yeah. Varför säger den total om den ändå ger mig total?